Sebastian Mello Martinez är med vanligt här i den alternativa intervjun med Martin Svensson. Martin, du är då känd för att du lagar mycket mat, du är Sveriges mästerkock. Har du någonsin varit nära på att bränna ner ett kök? Eller har du misslyckats totalt på något sätt trots alla dina framgångar? Nej, alltså jag är ju jag är ju perfekt när det kommer till köket. Jag gör aldrig några misstag där. Hade du hellre fightats i en bur där stängslet det är sådär elektriska volter i det, vi ser 5000 volt, eller med en liten grop med krokodiler i mitten? Då kör jag gropen. För jag brukar få försöka röra mig runt om, men det hade varit farligt. Så gropen får det bli liksom. Men jag har annan bra, när jag bara tränar med i Minnesota så tränar med Sean Shirk. Och han påstår ju det att han är världens bästa fighter om man får fighta sin telefonkiosk. Och det tror jag. Dock tror jag hans armar kommer vara till riktigt bra alltså. Vem hade du velat möta i en telefonkiosk? Oj, shit. Det är en bra fråga. Vem vill man Strube hade jag velat möta. Stefan Strube? Ja, Stefan Strube hade fått bli. Det är sant, du hade nog haft lite av ett övertag mot honom. Ja, precis. Jag har gjort den här Shiro Ken, Afrikatten liksom. Rätt upp i skallen. Hade du hellre mött två flygviktare samtidigt, de två mot dig, eller mött en tungviktare med gamla UC-regler, det vill säga inga regler, inga handskar, inga tandskydd, inga pungskydd? Lätt tungviktare, så här är det. En flygviktare, det är ju så massor med sån nålstick, det är som att tatuera sig, kan jag tänka mig. Det gör bara lite ont hela tiden. Med en tungviktare så är det en smäll, boom, kunnat liksom. Det tror jag är mer, det känns bättre. Men sen så, vadå? En tungviktare, en pungspark, sen kan det vara klart. Det kan ju vara rätt lätt att finna. Så jag tror jag har större chans att vinna mot tungviktaren än lättviktaren. Kanske lite mindre ansträngande också. De sparkar man på pungen för lättviktaren. Det är ju rätt stor. Ja. Det är inte skönt. Visserligen mot de två flygviktarna så ska det vara regler också. Så de får ju egentligen inte lov att göra det. Jaha, okej. Okay. Ja, nej, men det blir pungspark på tungviktaren eller blir knockad ut på tungviktaren. Det är det bästa. Nu måste vi vara lite jämställda här också, det är ju trots allt Sverige vi snackar om. Vem är den snyggaste kvinnan i MMA? Vem är den snyggaste man? Och du får inte säga det själv. Och vem är den snyggaste reportern i MMA? Sebastian. Men vad heter hon? Hon som ska möta... Misha Tate. Ja, Tate. Lätt. Om hon blonderar sig. En blonderad Tate. Det tror jag kan vara. Extra. Martin gillar blondiner. Okej, och snyggaste mannen alltså. Nej, men den är ju typ... Personligen tycker jag Carlos Condit, men det är bara... Oj, det var intressant. Men Shogun, när han var ung, då var han trots allt med det. Då var han riktigt. Shogun, jag älskar Shogun, homo och no homo. Alltså, Shogun som ung. Jag har ju en väldigt bra vän som då har sagt att Shogun är den bästa idealmannen. Mm-hmm. Shogun är ju så jävla bra när han får till det. Alltså. Nu var det som back in the days. Han var rätt snabb, för han bara står tunt och så bara skickar en sån här jävla slägar. Det gillar han verkligen. Alltså. Han är inte rädd för någon. Ingenting. Om du hade fått möta vilken motståndare som helst, han kan vara pensionerad i dagsläget, han kanske har gått bort, han kanske inte ens sysslar med MMA. Du kan få möta vilken politiker du vill. Vem hade du velat möta? Han är kickboxer, han är Kung Pao, eller vad heter han? Han är väl fan inte det här livet tyft. Stå och doppa lite glas och sen gå loss med honom. Han så sparkar på oss. Ja, det är alla bra. Det finns ganska många filmer om kampsport. Rocky, om de räknas som kampsport, är ju givetvis. Alla mina favoritfilmer är ju kampsportfilm. The Quest, Kickboxer, Bloodsport, alla de är ju klockan. Alltså. Men också alla Bruce Lee, hur bra som helst. Alla Van Damme egentligen, också hur bra som helst. Gärna turneringsformatet. Ja, det är så att jag tycker Bloodsport är en av de bästa. Ja. Men då får du säga The Quest, den är... Jag har faktiskt inte sett den. Nej, superbrottare som är med och fightas, det är allt. UFC 1. Vem hade vunnit i en MMA-match? Jean-Claude Van Damme eller Sylvester Stallone? Van Damme, split kick. Så du tror att han hade tagit Rocky? Nej, ingen tar Rocky. Alltså Rocky kan man inte ta. Ja just det, Sylvester Stallone är ju Rocky jag tänkte på. Han, vad heter han med handledskajorna? Med hästsvansen. Ja, Sigal. Ja, Steven Sigal. Nej, men det är klart. Jag hade tagit Sigal. Ja, det är klart Sylvester vinner. Nej. Ingen kan ta Sylvester, det är så det är. Mm. Om du hade fått möta vilken fighter som helst. Då, nu går vi tillbaka till vanliga dagsläget. De som inte är pensionerade, de som tävlar i dagsläget. Mm. Din idealmotståndare. Ja,
Jag vet inte, det är en riktigt svår fråga. Jag tänker så här, mina tankar är så här, jag skulle vilja bli slagen utav typ Tyson. Se hur ont det gör att bli slagen. Alltså han bara i bröstkorgen säger vad som händer med en liksom. Fast det är ju risk att man dör liksom. Det är risk att han misshandlar dig på riktigt också. Ja, faktiskt. Men där är och öronen är riskzonen också för den delen. Ja, det är sant. Nu vet jag. Brock Lesnar såklart. Fan, om det är översörd av honom. Han bara dyker in en damm. Det hade varit kul alltså. Jag är stor fan av Brock. Är du det? Ja. Har han inspirerat dina utmaningar på något sätt? Ja, alltså han är en stor inspirationskälla på hela Brock. Liksom. Han gör sin grej. Han bara, men jag gillar det han gjorde liksom. Han bara... och gjorde det för han tyckte det var bara sen ut och jagade lite liksom. Han är en riktig man. Så är det någon som ska slå ner mig så får det bli. Då avslutar vi med lite mys som vi tycker om att göra på vanligt. Du måste dela en etta med en känd proffsfighter. Vem delar du den med? Brock. Hade ni fått plats i en etta? Ja, det var stod han bara steker på hela grisar och sånt. Det hade varit schysst, så jag tror det var kul. Jag tror han äter 8 gånger mer än vad du gör. Nej, jag hade lättat Brock i ätartävling. 29 om du ser mot Brock. Jag utmanar dig. Julbordstävling. Brock Lesnar, du kanske har gett upp på MMA, men äta kan du ju säkert göra. Det var en klockren utmaning. Martin Svensson, Brock Lesnar, all you can eat-tävling. Ribs. Ribs också. Då har vi förhoppningsvis 2 matcher att se fram emot nu i december. Martin möter först B.S. Huber på Trophy MMA 3 och sen förhoppningsvis... Om allting stämmer så får vi se Martin Svensson käka ner Brock Lesnar också. Vastomir Martinez, MMA-nytt, han är Martin Svensson. Tack så mycket.